Was tut er denn da? Titta på det ordet, för det känner du igen. Heter Rufsi. Han heter Rufsi. För han är så rufsig. När han. Vad står det där? Här. Leker. Står det leker där, tror du? Här. Här. Är. Vem är det som är där också? Pernilla. Ja, vad var det hon hette? Hon hade ett sånt där kortnamn. Pia hette hon. Kommer du ihåg? Här. Pia. Hon. Hon. Är. Med. Ruffs. Du, den som har hunden, hon är ju inte mamma till Rufsi. Vad kallas det för någonting när man är, har en hund så där? Hon är matte. Vad står det till där kanske? Och där till står. Rufsi. Rufsi. Han vill inte. Han vill inte. Inte. Visa sig i spegeln. Vill du att vi ska hjälpas åt en liten bit här? Han vill inte vara rufsig. Rufsig. Vill vara fin. Alldeles rätt. En. En dag går Rufsi till affären. Ja, och det är en frisör. Vi har gjort om för någonting. Klipper. Ja, ser vi vad han ser. Frisör, men han klipper inte Rufsi. Han gör som din pappa brukar göra ibland, tror jag. Frisören. Läs där, ska du se. Vad gör han? Ringer. Vad gör din pappa ibland när han är skäggig? Rakar. Kolla ordet får du se. Rakar Rufsi.